tror att den här är bättre så den är dåligt ljus. Där. Ja, här ska jag prata lite mer. Detta är alltså Västgöta ryttare och soldater som har lite träning lite varstans. Här är lite hästar här och där är lite hästar där. Vi ser det. Så vi zoomar in lite där nere i hörnet. Får vi lite motljus där, men det håller gå. Ja, här har vi ryttmästaren själv. Om vi zoomar ut lite ser vi att han har en häst också. Ja, det var roligt. Jag vill inte skaka så mycket. Där har vi ryttmästaren då som ska föra befälet. Då går vi ut lite. Här har vi... Där hade vi Lilian. Oj. Fick du med den där också då? Där bakom kommer det in. Och det så kommer det. Vad var det för något? Det var ju en... Vad heter det? Korte, va? Det är en liten araber. Det är så att det ligger där och tigger i så här. Och så har vi några ardennerhästar lite här och var. Ja. Ja. Jag tror den som ryttmästaren sitter på är väl en ardenner eller är det nordis? Är det det? Ja. Det där är i alla fall en av den. Och med det borta då. Ska vi se, ska vi ta lite paus här så? Och så ska vi filma mera sen om en stund.